redo för vinter. Och vi håller på byta tak och vi har inte lagt klart taket än. Så det är mycket. Och jag kommer inte igång med filmandet så som jag vill. Jag vill ju lägga ut mycket mer, eller lägga ut, det är inte det som är det viktiga, men jag vill filma. Ja, jag vill filma mer för jag har så mycket film. Det är så skönt och långt hår att man inte behöver klippa sig så ofta. Det är så dyrt. Jag vet inte, vi börjar med att tända ljus. Det gör vi. Alltså det här kan bli en lång video. Jag siktar på det. Jag tänker typ en timme. Det borde vi väl orka. Jag tog fram julmust till mig så att jag kan dricka sen.
som jag tog på med så här plast. Jag känner mig lite täppt i näsan, men det är väl någon förkylning på gång. Jag känner mig inte sjuk, men lite så här småtäppt. Så jag känner att jag andas så högt. Men jag hör mig själv, jag har hörlurar i. Och jag har fått så mycket fina kommentarer. Ja, jag har inte hunnit svara, men jag tänker att om jag inte gör ASMR så att jag själv blir trött nu, så då ska jag sätta mig sen och svara på lite kommentarer. Det dumma är när jag inte svarar så blir det mer och mer och mer, och jag vill så gärna svara. Men jag läser allt, jag läser alla kommentarer nästan så fort.
Amazon. Och jag beställer även sojavaxet från Amazon och trävekarna som jag använder. Tyvärr är trävekarna lite för små. De kanske har bättre där också. Så de brinner lite dåligt och sprakar lite dåligt. Så nu testade jag då dubbla vekar. Den här, jag vet inte om det ska heta snö eller vinter eller någonting. Men det är väldigt mycket pepparmint i den och lite mindre ylang. Som jag hade smält som, eller droppat i, så var det så starkt så det kändes precis som en sån där kylig vinterdag när man går ut och det bara biter i näsan. Så någonting vinter, jag tror jag ska döpa dofterna. Nu heter den snö, men jag tror frost kanske är bättre. Typ första frosten. Jag visar den. Jag ska försöka välja först och sen visa jag hur den ser ut inuti. Nu är jag lite osäker. Jag gjorde en som är höst. Det vet jag i den här burken. Jag tyckte det var lite höstfärger. Och den här är frankincense, pine och cedarwood. Alltså trädofter. Jag vill ha en riktig sån här. Tända första brasan. Doften när det är kallt om man vill... Jag menar så här mysig brasa. Så jag hoppas att den här kommer lukta lite så. Och jag tänker att det kanske är den vi ska tända. Nu måste jag nog lukta så jag vet att den säger rätt. Jag har två.
nästa höst. Det är dags. Som sagt, det är redan snö ute. Även om jag tror att snön kommer att smälta. Hoppas jag. Du kan se att jag har två vägar. Jag kanske lättare från det hållet. Vi testar. Såg ut som en sån här läskig. Man ska inte ha ett ljus underifrån. Det sprakar inte så mycket tyvärr. Jag måste hitta bättre träveka någonstans. Kan du följa lågan? Jag har ju pratat om att jag ska göra tapping och någonting som jag älskar tapping med är ju, ja, jag vet inte, det är många saker så jag har tagit fram lite favoriter, men tapping på böcker är ju det bästa tror jag.
det senaste Möss och Helium boken och jag tycker att de är jättemysiga. Och de är ju jättemysiga att lyssna på också. De är lite jobbiga att läsa för jag är en sån som måste göra till rösten och prata roligt. Och så måste man komma ihåg hur var det den här karaktären pratade. Sett det stora felet på de
Jag dricker julmust en bit in i januari och mycket till påsk igen. Jag skulle kunna dricka sommarmust också. Jag tror att de gjorde det något år, men sen kom den inte tillbaka. Jag tror inte det var så många som köpte. Vad ska vi göra nu då? Vad är du sugen på? Jag har inte ens kommit. Som sagt.
förslag som inte jag läser nu. Men jag kan dra två kort till. Så får vi se vilket som passar bäst. Så du kan försöka tänka på något speciellt som du kanske vill svara på eller behöver vägledning i. Eller... Ja. Svårt att bestämma. Vi tar det där. Det är kort nummer 3. Spännande, spännande, spännande. Då ska vi se kort nummer 1. Zebra jaspis. Zebra jaspis. Jag är balanserad och i harmoni med min jordliga och spirituella identitet. Ingenting rubbar mig ur min balans. Och så är det en fråga. Är du ödmjuk inför andras synsätt? Och så där ser kristallen ut. Jag har ingen zebra jaspis. Se sanningen och acceptera att den är så.
steget ut i det okända. Parfymer, typ som en
skräpskramat också, eller handgrämer och sånt. Yeah.
jag speciellt, kan du gissa? Säljs typ inte för det är så mycket kärnor. Däremot finns det inlagda mandariner på burk. Det är väl mandarin. Men jag har alltid tänkt att clementiner är de som är lite surare och gula som jag inte tycker om. Jag gillar söt. Såklart, du klarar.
söt men lite syrlig. Ja, jag har inte gjort så mycket ifrån. Ja, bomulls. Så köpa såna här glugg-pappermuggar.
Ska sluta. Ha det jättebra, så ses vi.